välkomna till del 10 av Annikas uppväxt. Och nu är det så här, klockan är mitt, ursäkta, mitt i natten. Och 20:03. Annika är jättekissnödig. Annika, Miranda har tydligen gått och lagt sig på soffan här. Annika har ingen bra relation med henne, så att vi måste ägna andra dagen åt att komma på god fot med henne. För tredje dagen ryker man ju ifall man inte har en bra relation med allihopa i hushållet. Och därför så vill jag inte att hon går ut och kissar, för då får hon ju själv, även fast alla andra sover. Så jag har låst dörren. Visst är jag elak? Alltså jag känner mig jättetaskig. Stackars lilla Annika. Det kan inte riktigt hjälpa. Så går det ens? Jag tänkte så här, hon kan ju försöka göra läxan. Hon får försöka läsa någonting för att fördriva tiden. Sen får hon väl kissa på sig och sen får hon väl gå och bada här. Så får klockan bli 5 om hon fortfarande är vaken då. Vilket hon lär vara, för att hej och hon är inte trött. Det hade ju varit praktiskt om hon kunde göra läxan. Nej. Ja. Eller så skulle man ju kunna bara säga att tiden här blev inte så långvarig. Men vi får så många minuspoäng. Seriöst. Jag tror jag har bytt familj 2 gånger nu. Och båda gångerna. Eller? Vänta. Ja. Ja, 2 gånger har vi bytt familj. Och båda gångerna har det varit liksom så här, så fort som hon inte har varit safe längre, så har hon fått byta. Jag tänkte att den här familjen skulle bli annorlunda. Vi får väl se hur det går. Ja, hon står här och gör ingenting. Vart tog boken vägen? Where's the book? Jaha. Oj, nu brinner det också. Undrar om det inte finns ett undantag. Var brinner det? Oh dear. Åh nej, och Annika får inte, alltså jag får inte styra de här. Åh nej, jag har inte tänkt på om det skulle börja brinna. Vad ska vi göra nu? Men jag tror så här att ha dörren låst när det brinner är ingen bra idé. Och om man får inte låsa upp dörren när det brinner. Vad är det här för någonting? Vad är det för fel på spelet? Okej, Annika är inlåst. Ja, okej. Och det brinner. Det brinner. Och oj, vad snabbt det var. Och han brinner. Herregud. Ja, vilken tur att de har ett brandlarm. He's singed. Alltså, oj. Okej, jag blev så distraherad. Men jag kunde väl ändå inte låsa upp den där eftersom det brann. Fire on the lot. För nu är klockan över 5 och då får hon gå på och kissa. Men då går inte det eftersom det brinner. Fin tavla. Just det. Alltså, Vidde är personen som har typ så många moddar att hon inte ens kommer ihåg hur många hon har. Så jag tror jag har en mod faktiskt som gör elden farligare. För det tyckte jag verkade som en bra idé när jag hittade den. Vilket kommer innebära att det tydligen är svårt att släcka den eftersom stackars Annette här inte får någon hjälp. Hallå? Och han har ju bara gått och satt sig här. Mayhem! Ja. Så att... Ja, vi får ju bara... Just. Tänk om Annika svälter ihjäl. Har ni tänkt på det? Tänk om hon dör. Om Annika dör, då har vi nog förlorat utmaningen, det tror jag. Men kan den här slockna någon gång, eller? Hallå? Tydligen inte. Men ni kan inte bara springa ut. Okej. Total undantagsregel. Alltså seriöst. Det här fungerar ju inte. De får ju gå och släcka. Jag vet att jag inte får, men alltså, det var lite för extremt. Och hon kissar på sig också. Ja.
Så någon måste för det var så farligt tänkte elden bara. Eller har jag på värsta elden eller? Mm. Okej. Okay. Köket är totalt förstört. Annika har inte fått gå på toaletten. Och varför har hon inte kissat på sig än? Ursäkta. Men det hade väl varit bra. Så. Gå och kissa Annika. Nu får du gå och kissa. Det är ingen fara. Okej. Okay. Jag gjorde sådär av misstag. Så. Jaha, vi får väl... Folk är hungriga. Oh, vilket elände. Alltså den här Sims-världen, den är ju lite speciell. Alltså han ser ju riktigt så här annorlunda ut med svart hår och allting. Ja, han fyller snart år. Vad trevligt. Lugna ner er. Gå och försök... Jag bara tänker så här, de får gå och försöka skaffa en unge. Det är lösningen, eller hur? Så. Så. Ta och duscha också. Men vad ska du nu? Jaha, hon tänker så här, jag tar ett bad på en annan plats. För att just den där platsen var inte bra, tydligen. Jag var inte beredd på det där, om man säger. Men då kan vi ju konstatera att jag har ju tänkt så här, ja men om det ska hända någonting med folk med eld och sådär, då måste man ju ta bort brandlarmet. Men den här båden, tydligen inte. Nej. Oj, vem följer jag med nu? Följer jag med fel nu? För att jag läste inte, jag bara, det är bara Annika som ska till skolan, men jag kom på att Waylon är ju också tonåring. Nej, jag följde med rätt person, men var 17 är vi nu någonstans? Alltså, det här är inte skolan. Men... Whatever. Vi går i skolan i parken idag. Det är tydligen någon form av exkursion. Socialize. Undrar om det... Undrar om det är skolutflykt helt enkelt. Är det här lärare? Japp. Vad behöver vi egentligen? Karisma hade väl varit trevligt, eller? Mental är bra. Vi är typ jättenära att öka i level där. Hej Maurice! Ja, jag vet att du är smutsig, Annika. Det var för att huset höll på att brinna ner. Du ska vara glad att du lever. Ungefär. På riktigt. Just det, för hon är jättehungrig. Finns det något att äta då? Här. Nej, det gör det inte. Hur ska barnen överleva om de inte har någonting att äta? Hallå? För barn kan inte göra det. Vilken röra. Väldigt smutsig. Men här är ju Messias den andra. Då kan du passa på och prata lite med honom. Annika has reached level 2. Då får vi poäng, men var det bara i brottningsfamiljen som vi fick beröm? Jag kommer inte ihåg, jag måste kolla. Ja, i de nuvarande reglerna så bryr sig inte vanliga fosterföräldrar om ifall man ökar i skills. Det kanske de borde. Borde vi ändra det? Ja, jag säger att vi ska ändra det. Så hon får skriva upp det här. Rename. One mental skill. Visst var det en mental? Ja, det var det väl. Det var det väl, ja. Learn from teachers. En klar. Galbador. Vad är det här? Jag vet, det verkar inte funka sist. Motor. Kan vi köra? Motor har vi 3. Mental har vi 2, så vi kanske borde ha tagit mental istället. Kanske lättare där. Så vi provar väl det. Där, så. View a piece of art. Finns det då? Finns det någon art vi kan titta på? Barn kan inte måla tydligen. Jo, barn kan måla, men de måste ha så barnbord för att måla. Är det här ett piece of art? Nej. No, it's not. Är det här ett piece of art? Nej. Tydligen inte. Jag letar efter piece of art. Är det här piece of art? Nej, det här är en lampa. Här är väl... Alltså det här är helt enormt konstverk. Och jag bara, finns det något konstverk eller? Ja, det gör det. Här finns det konstverk. Men vi måste hitta 5 stycken att titta på. Men det kanske finns några flera enorma konstverk som jag har missat. Här till exempel.
Det är någon himla monolit. Om man tittar på den blir man smart då. Går inte att titta på den. Jaha, man kanske kan titta på samma fem gånger. Jag vet inte. Det känns som fusk, men varför inte? Det är massa vatten här borta. Vad fint. Kan man inte göra någonting här i den här fina fontänen? Kan man inte bada i fontänen? Vore det roligt? Men nej. No, you can't. Socialize. Vem är det här? Cameron. Awkward typing tips. Man kanske tjänar någonting på att göra det, inte vet jag. Ja, men sist sådär, ja. Ja, just det. Vi gick faktiskt till skolan utan att göra läxan. Åh. Oh. Nu kommer de skälla på oss. Gud, så irriterande. Annika, du är jättesmutsig. Det luktar väldigt mycket parfym här. Jaha, vad bra det går. Jaha, då vill hon kanske inte titta på den där då, eftersom hon är så hungrig och eländig. Kan du bara titta på den? Titta! Konstverk! Jättestort konstverk. Kan du titta? Förundras. Hon bara, ja, jag ser. Det är ett konstverk. Ha? Ja, jättefint. Ja, jag glömde kolla, men det är faktiskt så att man kan titta på samma konstverk om och om igen och ändå gå upp i betyg. Så det var ju bra. Ja, hon får överleva. Eftersom det inte finns någon mat här får hon överleva helt enkelt. Och sen får vi gå och spela schack. Spela schack. Play. Så, sluta med det där nu. Nu har du tittat färdigt på den där. Den var väldigt fin. Den är... vad heter det? Det snurrar så här. Och så är det bollar. Det är jättefint. Very nice. Alla andra leker här. Kan ingen av barnen vara med? Shit, vad tråkigt. Hur länge ska man behöva spela då? Klart. Nej, vi tänker inte titta på mera himla... Wash your hands. Ja. Kan vi göra det där, eller? Socialize. Gå och prata med alla barnen. Tell unbelievable story. Och där är minsann hennes mamma också. Julia. Lille Nyström. Jag gillar att barnen ser så ganska olika ut. I vissa sim så har det varit att de ser ganska lika ut och det tycker jag är tråkigt. Det är lite knäppt att myndigheterna tycker att hon inte ska umgås med sina syskon. Och alltså flyttar på dem ifall hon hittar dem deras hem. Men det går bra att sätta dem i samma skola. Eller han brukar inte vara i hennes skola i och för sig. Jaja. Freedom in one hour. Just det, när vi kom till den här familjen så hade vi B i betyg. Och det blir svårt att gå upp, men hon kan ju alltid försöka. Eftersom hon har skippat skolan flera dagar. Så är det ju bäst att jobba på eftersom hon tvättade tydligen inte händerna där. Nej. Socialize, play chess kanske igen. Går det bara att spela med vuxna eller? Okej, okay. Ja, spela med din pappa då. Det är bra. Det här gick tydligen inte. Varför inte det? För döda. Annika är jättehungrig. När hon kommer hem så blir det middag. Även fast klockan inte är 7. Jag bestämmer. Jag gör så många undantag från reglerna så att det bara inte är klokt. Men i den här familjen äter man tydligen lite tidigare. Det gjorde de igår, så det blir så idag också. Jag bestämmer. Eller för sig, alltså jag sa ju igår att vi skulle försöka åka hem till Faith. Så vi kan ju försöka. Annika is done with school for the day. B is not a bad grade, but that doesn't mean there isn't room for improvement. Okej, okay, så hon gick inte ner i betyg i alla fall, för då hade det ju blivit jobbigt. Men hon kommer få ett skäl för att... Hon får ett skäl för att hon gick till skolan utan att ha gjort läxorna. Vilket jag tycker ju för sig lite grann att hon borde bli ursäktad när det brinner i huset. Men, nej. Det är inte rättvist i världen. Men hon får ett beröm för att hon fick en... Ökade en skill point. Nu ska vi se. Och det är ju Miss Miranda Merge som är argast på Annika just nu. Så hon kommer att... Okej, säg en elak grej. Du gick till skolan utan att göra läxorna, din ohängda unge. Oj, shit, hon kan ju inte åka någonstans. Hon måste ju, hon måste ju duscha först. Hallå? Jag kan inte skicka iväg henne sådär. Eller hur? Går inte.
Kumba, Mooney, Pliva. Du måste göra läxorna. Hur ska det gå för dig i livet annars, unga dam? Sådär, nu får du göra någonting trevligt och då får du vara apologize. Bara för att vi gick upp i motorskill. Folk är så sega. Hallå, tänker du göra det eller? Nej. Så, kom igen. Sådär, och när nu Annika har fått sitt skäll och sitt beröm så var det allt vi hann med för den här gången. Så missa inte den spännande fortsättningen där Annika åker iväg för att leta efter Faith eller något annat syskon. Så vi ses nästa gång. Ha det bra tills dess. Hej då!